Kriv-TV presenteras av Bäst, allt inom brand, el och säkerhetsteknik. Juronix Kallinge Radio, allt inom ljud, bild, telefoni och data. Sign Company, solfilm, bildekor och skyltar. OKQ8 i Ronneby har öppet alla dagar till 24. För dig och din bil. Dreaming People, allt inom ljudteknik, ljud och musikproduktion. Thank you.
Ha ha ha.